Nej, men igår så kom det ju en kille från Spol och Sug då, som var så kallad kemdykare med gasvarnare och syreindikator och helmask och heldräkt. Så han klättrade ju ner här igår och drog ut den där pluggen som ligger där borta. Den har ju varit en plugg som har stoppat upp det här avloppsvattnet. Nu ska ju allt annat funka, så nu kunde vi koppla ur den igår. Och nu ser vi här att det rinner väldigt fint där nere. Ja, nej, men det var precis som jag hade tänkt oss. Han gjorde precis det han skulle. Pluggen kom upp, pumparna funkar. Och nu använder vi även det här gamla röret. Förut så pumpade vi upp vatten ur det här. Men nu kommer det komma från reningstältet. Det som är renat vatten kommer pumpas ner. Men gifterna stannar kvar inne i kolfilteranläggningar och sandfilter och de här slambassängerna. Så att det här är rent vatten som åker ner här nu. Nu ska jag gå in och se hur det går för Linda och Hampe där inne. De håller ju på att svetsa ihop det vattnet som kommer in i tältet. Så det är ju många olika moment. När man ska ensvetsa så har ju ensvetsarna, eller det här nitterböjen då, har ju streckkoder som vi skannar in med den här. Då kommer allting upp så att den ser. Så att nu ser vi att det är 63. Här ser vi att det står 63. Det är omkretsen på det här röret. Och när allting ligger inne. Så att nu är den här. Då står rör förberett. Och det är mer för att man ska göra rent. Skrapa bort skit och det. Runt röret. Så att svetsen fastnar ordentligt. Så att när vi är klara med allting. Trycker okej. Okay, sen start. Sen tar ungefär. Nästan strax under 3 minuter. Och svetsa ihop det. Sen ska den kylas ner i 19 minuter. De två. Loppar vi ner i de här hålen. Det är kontakterna som gör det. Så. Då trycker vi. Okej. Och start. Och då kommer det upp. Då står det här 2 minuter och 5 sekunder. Det ligger en kopparlinning i den här muffen och skarven. Som står. Nu vi skickar på ström på den. Jag vet inte hur mycket ström den skickar ut, men det är väl ett par volt och några ampere liksom som går igenom den här. Så då smälter det den här plasten som är i muffen och på slangen. Så då smälter det ihop, så det blir en helt homogen liksom, rörbit istället för att man kör typ en PK-koppling och man drar och klämmer fast. Så svetsar man smälter plasten. Bara det, de här är ju då förinställda tack vare streckkoden på den där. Och den här hela apparaten som man har här, då, när den får rätt streckkod så vet den att det är en sån muff. Den är så tjock, den behöver så mycket ström och volt och ampere och alltihopa. Och den ska hålla på, den ska köra i x antal minuter. Så den där varierar lite på olika muffar och storlekar hela biten. Så nu är den, håller på att tugga den, har vi gått halvvägs ser det ut som. Och sen så när den är klar då säger den till att vi har en nedkylningstid på 20 minuter innan du klickar på vatten. Så sa han till att de är klar, va? Pepan, nu är han klar. Sen är det nedkylningstiden. Kyltid 14 minuter och 47 sekunder nu. 46. Om man vill så låter man ju den sitta kvar i den. Medan nedkylningsperioden är människa. Att vi inte kommer skicka vatten på det här idag överhuvudtaget. Så vet vi att den här kommer att kyla ner tillräckligt länge. Så nu kan vi rycka över de här. Så kan vi gå vidare och så tar vi nästa skarv istället. Ja, nu ska jag iväg och filma ett avlopp. De har problem att få stoppa avloppet till och från. Så att de vill ha det filmat och se vad det är som är orsaken till det. Bra Linda. Tack Linda för hjälpen. Hejdå. Okej, hejdå. Jag har ställt över sig på foten på några minuter. Aha. Vi sliter så här. Okej, okay, den. Nu har vi kapat här så att vi kan dra om ledningarna i och med att det är förändringar på hela etableringen och hela upplägget här. Och då får vi anpassa oss och ändra på vattenledningar, värmekablar, kopplingar och allt vad det är. Och nu har vi den här svetsen där borta, den här Rotenbergsvetsen då, så att vi kan göra snygga 90-gradssvängar och lägga slangen in i tältet här då. Annars har du det här, om du ska dra tillbaka och spänna där ute här. Nu ska jag börja knyta den här inne. Nu kan du spänna, Hampe. Det är bara för att vi ska få det här röret och det är snart snyggt och rakt där inne så att det blir ordning och reda liksom. Jag tänkte om jag fick in allting. Hur ska jag backa då? 3 meter. 3 meter, absolut. Jag ska kolla lite mer på den här svetsningen nu som Hampe ska göra. Linda gjorde den förra, nu ska Hampe svetsa. Så nu ska hänga på in. Det var viktigt hur man gör rent och fasar av och sådär. Så jag ska gå in och kolla lite och se hur det där funkar. Så jag också vet. Det såg ju väldigt enkelt ut. Men det här gjorde han i fredags då. Han satte upp de här byggcentralerna och de här
vinkeljärnen då för att vi ska kunna få upp elkablarna så att det blir lite ordning här inne. Man ska kunna se vart allting går. Vem som helst i stort sett ska kunna komma in här och förstå, kanske med lite tur och anläggning. Men åtminstone kunna felsöka enklare om det händer någonting och vi inte är där. Vad är det för gruvlampor ni har? Det är, så... alltså, det är ju sådana här bra... Jag tycker de här är jättebra för... De kan man ladda i USB-uttaget där i bilen. En sån här så kan man ta bort den också. Den sitter med ett litet gummiband så här. Så. Kan tända den och vrida och vända på den. Här är magneten. Och så laddar man USB-uttaget. Och så har man jävligt bra ljus. Jämt och ständigt. Perfekt. Nu skannar vi streckkoderna. Nu har vi skannat. Frågan här är röret förberedd? Ja, det är klart att den är förberedd. Vi kan trycka på OK, den är förberedd. Klar för start. De där är där, elektroderna är i. Då vill han köra i 2 minuter och 4 sekunder. Han skickar på 40 volt. Ja. Skickar han ut. 39, det pendlar lite. Just nu är det 11,7 ampere som går ut och ner i de här kopparlinningarna som ligger i den här och smälter samman plasterna där i. Förr i tiden fanns det inga sådana här reningsverk på byggarbetsplatserna. Det är en sak som är säker. Om man kollar på när de gjorde, vad heter den? Kanalen. Här var vi kanalen där. Pumpade de bara och skiten rakt ut. Ampe, Rotenbergmaskinen. Va? Rotenbergen. Då är det no point of return, så att säga. Jag rör den inte, det är helt lugnt. Ja? Jag förbereder bara för kopplingen här inne, men du säger till när du är klar. Ja, okej. Okay. Yes, då kör vi. Och bara så här, men det är jag som är svetsaren att komma. Vi har hyrt en sån här Rotenberger svets för plastmuffar. Jag har lärt mig att svetsa med den idag. Den är fantastisk. Ja, visst är den komplicerad? Ja, mycket. Det är som en hjärtstartare. Det bara trycka på några knappar så funkar det. Det var på riktigt supersmidigt. Det är sällan jag reagerar över såna här grejer. Men här måste jag säga att det här var ju jävligt bra. Vad har du för peelingverktyg? Peelingverktyg? Ja, du gör väl enligt hur man ska göra, hoppas jag. En båtskrapa och en servett. Har ni någon sån här certifiering? Nu hör jag dig väldigt dåligt. Certifiering. Nu är väldigt dålig mottagning här. Det ringer ett annat samtal här. Kan vi höra sen? Du får ta det där, du får ta det här med peeling och certifiering med mig sen. Men inte nu. Ja, det är bra. Vi hörs sen. Det är bra. Tja, hej. Det var det jobbet, certifiering. Var är du någonstans idag och jobbar? Vi var i Sollentuna, nu är vi på kontoret. Nu ska vi till Åkersberga. Jaha, och vi betyder? Jag, Mikaela. Filip är redan där. Ja. Vad ska ni göra i Åkersberga då? Vi skruvar, det är EMC-prylar, lite arbetsbrytare. Du, men behöver ni ha Mikaela? Det hade varit jätteskönt att kunna få hjälp av henne idag. Absolut. Självklart. Ge mig någon minut, jag återkommer. Ja, bra. Tack. Bra. Tja. Hej. Fan vad bra. Kanske jag kan få hjälp av Mikaela idag. Det vore ju trevligt. Men nu ska vi se. Då måste jag titta här på våra lite roliga och läsa. Nu var det väl så här att jag skulle väl skanna. Först så får man väl starta den här, va? Ja, nu har jag slagit på den. Det står start där. Men det jag såg att de gjorde igår var att de tog upp den här lilla skannen. Och den... Titta här, nu piper det här. Ska vi göra det? Den här är inte ens IP-kopplad. Den ska väl sitta där, misstänka. Så. Och så gör vi väl så här, då. Jag behöver nog läsa någon bruksanvisning, så jag tror. Det händer ingenting. Start. USB info setup. Kan det vara USB? Ska jag trycka där, tror ni? Kopiera. Ska vi... Titta! Nu händer någonting. Sök USB-minnen. Kopiera alla. Start. USB.
software, setup, info, USB, start. Ska, är det större du ska trycka på det? Kan det vara så? Svets? Jag blir ju inte riktigt klok på den här. Ska jag trycka? Vad betyder det? Aha. Fan. Fan. Jag får ringa Livlina helt enkelt. Gena Linda, tja. Du? Har du möjlighet att hjälpa mig och tala om hur jag skannar den här koden för den här muffen som jag ska svetsa? Jag har ju slagit på den här Rotenberg-svetsen nu då. Du klickar längst till höger på de här fyra knapparna efter varandra. Ja. Då skannar du koden. Jag tror att det var den lilla koden vi skannade på. Ja. Och det piper, men det händer ingenting. Skannas lilla streckkoden. Ja, det är det jag gör. Det finns bara en streckkod på den här påsen. Ja, men du ska skanna på muffen. Jaha, jag är fel här. Vänta nu. Nu! Muffkod kommer det. Rör förberett, frågetecken. Ja, och är du klar så att allting är inkopplat då? Eller allt, rören är färdig? Allt är klart. Det enda jag ska göra är att ansluta elektroderna, vad förstår du, eller hur? Men jag ska sätta dit elektroderna först. Ja, först elektroderna. Häng kvar här nu, det är första gången jag kör det. Okej, okay, då trycker vi okej. Okay. Och då, klar för start, då kör vi då. Då trycker vi på gröna. Ja. Ja, men det är grymt Linda, toppen. Tack så länge för hjälpen. Ja, bra, tack. Hej. Bra, hej. Nu ringer nästa här. Fan, jag är populär då, men nu ringer Danne här. Nu ringer Anna här. Du, vilken adress ska vi skicka Mikaela till? Ja, ah, hon kommer hit. Ja. Ja, men grymt. Ja, men jättebra. Ja, men det är ju Skanska Barkarbystaden, Grind C. Hej! Kom i praktikanten igen. Tjabba! Har du hjälm? Ja, jag har med mig allt. Jag har precis svidat dem, så jag måste bara förflytta grejerna från ena brallan till den andra. Det är lugnt, det är lugnt. Har du inga kängor? Nej. Då får vi fixa det till dig. Idag funkar väl med det här vädret. Du har ju hört på sådana här, tycker jag. Med stålhätta och spiktramp och att den är vattentät liksom. Har du sett en sån här plaströr med sån här Rotenbergsväx? Ja. Många gånger? Nej, jag har känt på det. Du vet hur det funkar? Ja. Så jag är förbisprung. Alla kan ju allting. Jag gjorde det första gången idag. Det var någon som snackade om att man ska ha någon licens för att göra. Utbildning. Ja. Har du det också? Ja, jag har en kompis som har flyttat ut från Norrköping som har faktiskt lärt mig. Men har du någon licens för det? Alltså, killen på Rotenberg sa att du måste ha en licens för att svetsa de här rören. Så jag har tagit fyra olika licenser, sen vet jag inte vad allting heter, men jag har tagit ganska många olika delar. Ja, vad gör jag här? Hur hittade du oss? Jag har gått på alla bolag. Och sen så vill jag ha ett ganska stadigt bolag som hade hyfsat många anställda, helst över 15. Och likvida tillgångar så att säga, så man vet att det är stadigt. Okay. Och så sökte jag mig till er. Och sen framförallt att ni hade båda delarna. Vet du vad, det är jättebra, det låter nästan för bra för oss allt. Har du en tumstock på då? Nej, tyvärr inte, för den där har Robban snoppat av mig nu. Känner du förbisprungen? Ja. Nej, jag har fyra licenser. Ja, det känns ju som att ja, jag får väl dra mig tillbaka till kontoret på sikt kanske. Men en annan sak som man kommer tänka på, om du nu kan utföra ett jobb som en montör ändå skulle göra, om du gör det precis lika bra, då stämmer jag av med kunden att då debiterar vi för dig, fast vi tar bara halva sin tid. Och då får du också betalt. Men det måste jag bara stämma av med arbetsledningen här, och jag ser ju liksom vad du kan. Och kan du göra precis samma jobb som en fullbetald gör, så ja, då debiterar vi hälften och så får du timdebitering. Timbetalning. Det är väl bra. Jäkla morot alltså, det hade jag ingen aning om. Nej, men så kör vi. Jag kom precis hit, jag var med Robban och bytte armaturer. Så jag är precis inne på ytan och ska hjälpa honom att isolera och svetsa tydligen nu. Det ska bli en utmaning idag. Jag har i alla fall använt dem en gång. Frågan är hur haja är på. Jag måste klämma och känna lite på dem igen för att veta att jag har känslan igen. Men så är det ju med alla saker. Alla är så trevliga. Jag är positivt överraskad. Jag känner mig väldigt välkommen. Det är andra veckan in liksom. Men vad mycket grejer man får göra. Nu är Mikaela här och kan hjälpa mig med de här isoleringsprojekterna. Och ja, jättealert. Jättekul. Så lätt överraskad. Ja, men hon kunde det här med svetsningen och det ska vara 45 grader istället för 90. Alltså hon har helt rätt. Det är klart att vi ska ha 45 så det inte finns några tvära böjar. Och
Nej, jag kommer säkert kunna lära mig det på henne. Det här blir jättekul. Ja, men jag kan bara be om ursäkt. Han måste in i listan. Det är ju en av våra absolut bästa rörmokare. Mm. Det är bara att ställa sig i vakt och göra honnör när han kommer och handlar. Ja. Men du, då lägger jag in honom i listan. Han har väl de här guldgalonerna på sig på axeln. Han är ett trestjärnig guldmontör hos oss. Ja, men det låter bra. Mm. Lägg in honom du, i lugn och ro. Det är inga problem. Ja, det är bra. Bra, tack. Tack, hej. Ja, vi är så noga med hos alla våra grossister att alla våra anställda ska finnas på en lista över godkända och hämta ut. Och nu hade vi väl missat att lägga in Rickard av Söderström hos Ryska Handel i Högdalen. Det är lite pinsamt, men oh, fan, man hinner inte riktigt med oss. Rickard är jävligt duktig. Då gör vi honnör när han kommer. Jag skulle isolera den där kabeln och så insåg vi ganska fort att det är grus. Så knäskydden får ju flytta från ena munderingen till den andra nu. Annars så måste du tänka på den ergonomiska rättigheten. Sen kan du dra med sån här maffextejp. Ja. Den är ju lite klumpig att kanske jobba med, men den är jävligt effektiv. Vad lätt det var. Sen var skylten tillbaks nu i jobb. Så nu måste vi skicka någon och hjälpa honom också. Han hade massor att göra. Han har varit sjuk i 2 veckor med knät. Ja, men tjena. Vad gör du här? Jag har ju saknat dig. Har du saknat mig? Ja. Jag blir rörd. Det var länge sedan. Ja. Var det bra? Jo då. Benet börjar ju bli bättre i alla fall. Vadå benet? Vadå benet? Det trodde jag alla visste om. Nej. Nej. Nyårsafton. På natten där vaknade jag av att jag hade väldigt, väldigt ont i knät. Och då... Så mitt knä är ut så här. Det är inte riktigt fastställt vad det var som hände. Jag körde en sån här videochatt med någon läkare via någon app. Kommer inte ihåg vilken det var. Han sa till mig att käka antiinflammatoriska tabletter. Väldigt ont gjorde det. Det var knappt att jag kunde gå. När jag ställde mig i duschen så fick jag jordens yrselanfall. Och där slutade i att... faktiskt att ambulansen fick komma och hämta mig. När provsvararna kom in där så visade sig att det var en infektion i knäskålen. Jag gjorde en liten kul grej med min värmekamera. Ni ser ju som sagt då här hur rött det var. Jag gjorde en liten kul grej med värmekameran. Det är min fluke, det är kombi-instrumentet. Som, det är både multimeter och värmekamera. Och då tog jag de här bilderna på mina knän. Övre bilden där så har ni den högra knäskålen. Som då är 31,9. Och så har vi då den andra knäskålen här som är nästan 40 grader. Det var liksom bara bulta och slog in i knät gjorde det. Idag står vi i pannrum. Vi har ju den här föreningen som vi ska uppgradera all el. Och ni ser ju själva hur elanläggningen ser ut idag. Obefintlig. Ja, obefintlig. Allt ifrån såna gamla tygspunna kablar till så här blymantlad, gamla typen av EKLK med blymantel är det rätt mycket. Här sitter det lite nyare motorskydd. Troligtvis har det varit en cirkulationspump. Den kabeln, den är ju bara liksom klippt här uppe i taket. Man har låtit den sitta kvar och bara klippt av den uppe i taket. Sen har vi installerat en ny cirkulationspump då, som de har... kopplat in här, klamrat fram en kabel och tagit från belysningsgruppen. Nej. Jag skulle säga dra fram en egen vanlig cirkulationspumpar. Inte för att de drar speciellt mycket ström utan för att de inte ska stanna av misstag om man ska göra någonting med belysningsanläggningen. Och sen hänger ju väldigt mycket gammalt kvar. Vi har exempelvis då de här gamla arbetsbrytarna. Den ena går ju till oljepannan. Och den andra går till expansionskärlet. Ingen av dem kräver ju 3-fas. Så det har vi bara dragit fram 1-fasgrupper till. Sen har det ju suttit en gammal duck för värmen där. Den har jag plockat ner eftersom allting styrs via värmepumpen som är bakom dig. Allting bara hänger och slänger, du ser ju i taket här. Det är liksom dosa på dosa, allting bara hänger och slänger, det är korsade kablar. Jag har redan rensat lite grann. Och jag hittade ju, jag tror det var 3 stycken kablar som har klippt det här i taket. Som det var spänning på.
för att man inte har gjort det ordentligt. Och någon kabel som har lagt isär trådarna. Och den var det full kräm på. Jag tänkte börja sätta upp den nya belysningen här inne. Idag sitter vi i en gammal lysrörsarmatur. Och vi har ju bytt alla armaturer övrigt. Den här varianten. Och även kompletterat med ett par stycken. Här har de ju också liksom rivit en massa grupper. Och förut, det är inte det längre, men förut var alltså de här klippta kablarna var spänning på. Jag har gått här och ställt upp efter någon annan plåtare. De är avtalskunder från årsskiftet. De är ju rätt nöjda med allt arbete som vi gör. En av mina favoritstegar. Men vadå? Individuellt ställbara fötter på den. Så i det här fallet så står den ju på en hög med stenblock. För att få den att stå rakt då kan man skjuta ut de främre benen. Så den här stegen är ju perfekt om man ska ställa upp i exempelvis en trappa. Man måste ha stegen stå så här exempelvis. Då kan man justera in benen på baksidan. Så här är en av mina favoritstegar. Den har hängt med här ett tag kan jag säga. Sen vet jag faktiskt inte vad. Varför man har en grep här inne, men ja, jag vet inte vad, riktigt vad man använder den till här inne faktiskt. Jag tror att den var lite rutten faktiskt. Jag förstår varför den stod åt det här hållet, så att vi låter den stå åt det här hållet. Så, borta. Jag tänkte jag skulle gå rakt ut ifrån kabelgenomföringen till första armaturen. Och då vill ju jag att första armaturen ska hamna någonstans i mitten. Det finns liksom inga räta vinklar här inne. Det känns som att det där skulle... Jag tror att det här kan bli rätt bra. Så då sätter vi första lampan här. Jag ska ta och försöka tillverka ett par distanser också till den här. För vi ska gå in med... Jag sätter ju VP-rör i tak och drar kabeln in. Istället för att klamra kabeln, det blir det här. Jag tycker att det ser bättre ut i en sån här miljö. Och de här distanserna som är med är ju bara till för att de ska gå in med en kabel. Jag tror att jag har en idé om hur jag ska göra det. Inte ramla ner. Så nu ska vi ta och packa upp nästa lampa. Den ska vi sätta typ mellan det röret och dosan, tänkte jag. Och vi har ju vår laserlinje att gå efter. Sen blir det nog nästan hemgång. Helg. Pump ut. Fylla tum. Tjoff tum. Nu ska vi se på nu pumpar den här pumpen, ut vattnet här, så, hela vägen här, ut den här ledningen som förut jag använt till en annan pump. Och så går ner i den här fina grunden som jag byggt där ute. Och så rinner ner till reningsverket nu. Och det här vattnet är alltså rent, det är lite grumligt naturligtvis, men det är renat från alla giftiga kemikalier. Det är det viktiga. Det är så fint. Det rinner ner här. Kolla. Det här känns jättebra. Och det här är alltså rent vatten. Renat vatten som vi pumpar ut här nu. Du håller på att elsvetsa nu. De känns lite säkrare elsvetsarna istället för PR-kopplingarna. Så att vi kommer ju behöva skarva rören här uppe. Vi ska ju om ledningen. Nu har de grävt hål så att vi kan få ner vattenledningen under marken. Och sådär. Så att vi kommer behöva skarva på vissa ställen och då fortsätter vi med elsvetsen och kör med den då. Så att det blir tätt och bra. Och sådär. Så att nu ska vi mäta upp Håkan som vi även spol och sur som är här och spolar rent en ledning som har frusit, vattenledning. Det är en härlig miljö, det är kallt, det är friskt, det är underbart. Vi har löst lite problem nu på morgonen.
Linda har hjälpt mig med värmekameran och kollat den här den här värmekabeln då, som vi kollade med värmekameran, och då hittade vi brottet här, det är jävligt smidigt. Den funkade fram till det var ihoppressat, och där hittade vi med värmekameran var det var, då kunde vi öppna upp och laga den. Du ska laga den andra biten. En stor grävmaskin står och väntar här på att börja hacka upp marken där jag står, så jag känner mig lite stressad. Sen har ju Danne varit med och kört skor också då. Och han var ute med Emil på natten och bytte ett expansionskärl. Hallå hallå, nu är alltså kontorsfolket med ut på jouren här. Nu är vi alltså, det är väl bättre att låta huvudpersonen i sig att tala för det. Emil, vart är vi på väg nu? Vi är på väg, först ska vi till Dal och hämta ut lite material för ett expansionskärl som har gått ute på, vad sa du, ute på en BRF i Norrmalm. Så det blir att svänga förbi där med lite material. Sen så blir det att smälla in den lite snabbt så vi kan komma hem och lägga oss och söva i för några av dem. Vi ska alltså byta en... Ja, det rösta i sönder expansionskärlet, så de har ju tappat allt tryck på värmesystemet. Så det blir ju att vi får byta ut det då, så vi kan trycka upp trycket där igen då. Så de har värme till möran så det inte står och fryser benen av sig. Vi är alltså ute och ska se till att folk inte fryter benen av sig här nu på kvällskvisten. Men vi återkommer och så är vi snart på banan igen. Så nu håller vi alltså på att sätta ihop en... Det ska bli en liten avstängningsventil där. Alltså det är lätt att bryta ifall det skulle hända någonting med den nya kärnan. Ja, den ska på där då? Yes. Då tar vi den hela vägen bort där. Här har vi då det gamla expansionskärlet. Och så ska vi koppla på det nya där. Så kommer det finnas... Så blir det allting ordning reda igen. Precis, ordning och reda, det är alltid bra att ha. Det är det. Här har vi då den gamla som jag tror att kapa. Då får man kunna fixa på det nya. Emelie, vita kallingarna där, bra. Nu har Emil alltså satt ihop det hela. Ser vi till att fixa till det. Ja, det ska ju vara rått och snyggt då. Nytt expansionskärl. Och där har vi det, kopplingar, allting. Så ska vi bara pressa ihop det. Ny avstängning på plats. Så att det går lätt ifall det ska hända någonting. Det händer ju titt som tätt. Med nya grejer. Att det faller. Nu får vi väl ihop det här. Inte den vackraste kanske, men det är viktigt att vi funkar. Vi får igång det här nu så vi får ner grejerna i backen. Så lägger jag in den här i en dosa och så på med en gummikabel. Och så ansluter vi bara så vi ser att allting funkar. Så får det bli idag. Så. Jag har du. Räddningen. Fan, man är hur fumlig som helst när det blir kallt, så det är hopplöst. Nu vill jag bara ha igång det här, och nu har vi ingen plats i jorden. Ja, men vad fan också. Så. Nu ska det vara kräm på det här. Nu ska det här funka. Vi tar fram värmekameran och tittar på värmekabeln och ser att den blir varm. Här ser vi. Den här röda kabeln här är ju värmekabel. Då ser vi direkt att värmen stiger på den. Sen ser vi den här svarta kabeln, det är själva anslutningskabeln. Den är ju iskall, det är precis så som det ska vara. Då kan vi checka här, så ser vi också här väldigt tydligt. Där ser man värmekabeln, där den tittar förbi, där det inte är isolerat. Jättetydligt, där har vi alltså 7 grader varmt nu. Perfekt. Det här var ju en hel värmekabel förut, som gick här. Men den var ju skadad här, och den funkade på den sidan av skadan, men inte här. Då klippte vi bort skadan, gjorde ända slut, anslöt där. Så nu har vi värmekabel från det hållet, matar, det är den. Och sen kommer en andra värmekabel som jag precis har hållit på krångla med, det är den där. Och nu känner jag att nu ska jag flytta på min bil så hon med grävmaskinen kommer fram här, för det här var stressigt. Ja. Tjena, tjena, killar på spål och sug. Håller på att tinna upp en 65 PM-slang här som det är stopp i. Den har ju fusit då, så att det tar väl... Kanske ett par timmar till skulle jag tro. Men vi står och kör på med het vatten nu och försöker gånga upp det här. Och så förhoppningsvis är det väl klart till eftermiddag. Det är någonstans, den är ungefär 300 meter lång då, den här tryckledningen då. Så någonstans, ja,
100 meter till 200 meter in härifrån så det blir en ispropp då, så att man kan inte pumpa ut något vatten. Det, så att, det är lite som att stoppa en varm kniv i en isbit ungefär. Det är liksom långsamt så tar det sig framåt då. Som sagt, de tryckte in en rörål från andra sidan igår och kom in 100 meter. Och jag har kört in 100 meter härifrån, så att det är den jobbiga sträckan du sitter på. Har du slangen inne nu som den bara står och trycker på? Nej, nu är det ingenting. Jag har precis dragit ut den. Jag tänkte sticka iväg och... Kan du inte plurra här? Det är vatten överallt här. Det är vatten som pumpat ut. Ja. Alltså, lite börjar ju komma ut. Ser du? Jag har fått ett litet hål på det nu. Ja, men bra. Men igår hade vi ingen av de här i funktion. Nej. Då har vi en... 1,2 eller 1,3 och bara det är ju helt fantastiskt tycker jag. Men du, jag är svinnöjd. Det här har varit en akilleshäl för hela jävla bygget. Nu är det där på gång. Nu ska vi koppla ihop den som flödar vatten som har värmekabel och så ska vi pumpa snyggt och prydet runt, bort, ner och så in i det här vattenreningsstället. Ja. Nej men det är bra. Jag är supernöjd. Ja, vi ses om ett tag. Jajamän. Det här är bara mataslangen och trehoppningen. Så att du kan ju spola med den också, men det här är ett 65-rör, så att ja, jag får lite mer utrymme att jobba med när jag kör med lite mindre svang istället. Tanken har jag bakom. Sen har du ju, här är min värmepanna, som är, ja, det vi jobbar med idag. Pumparna har du ju under här i pumpskåpet. Är det där pumparna? Ja, de sitter bakom, så det är två hydraulpumpar som sitter där bakom beroende på om jag vill använda halvtummarna eller om jag vill använda 380-erna. Sen är det inte så mycket mer styrskåp här i mitten. Det är inget speciellt med det. Det är inte så avancerat som det kanske ser ut. Men det gör det den ska göra. Det gör den jäkligt bra faktiskt. Har den här vattenpassen som är röd och grön. När den kommer i mitten då är du precis vid kablarna. Fredrik, min kollega, har frågat om man kan pejla fram elen, hur elkablar det går, och den pejlen vi har funkar och pejlar fram elkablar, för den ligger på samma hertz som kamerahuvudet gör när man har den i. Så har du inte kamerahuvudet där utan bara pejlen, så får du fram alla elkablar och det, vart de går någonstans i väggarna. Jag har varit här och pejlat och filmat lite avlopp och sedan kollat. Vi kommer börja ta upp en 2 meters bit på varje sida här. Dessvärre så har vi nu också märkt att det kommer el, inkommande el. Och jag pratade med Linda som sa att det ska gå och spåra den med våran kamera, men det gick tyvärr inte. Så att vi får helt enkelt bila jätteförsiktigt här bit för bit och liksom plocka bort det så att vi ser vart kablarna går. För de går förmodligen så här, antingen under avloppet eller över. Ja, vi får börja inifrån här och smygbila. Annars skulle vi bara ta en stor såg här. Med en sån här stor klinga och bara dra ett snitt här mellan klinkersen. Men det går inte. Eller det går. Men vi måste först ta reda på vart elen går innan vi gör det. Så att vi får smyga oss på inifrån och se. Vecka 5. Då kör vi. Syns vi. Tjena. Das ist richtig sehr gute deutsche Werkzeug. Jawohl. Gode deutsche Schweizer Geräte, das wir brauchen heute Nachmittag. Und ja, wir haben viele verschiedene deutsche Geräte. So, schönes Wochenende, bis nächstes Mal, ciao.